Vi ska tillbaka! Vi ska tillbaka! Vi ska tillbaka! Vi ska tillbaka! Vilka är förutsättningarna för att det blir en riktigt lyckad dag? Att vi spelar oavgjort, att vi vinner. Eller att Helsingborg tappar poäng. Kryssar eller förlorar, så att säga. Så att, jag tror att man har gjort en uträkning att det finns 81 utgångar av de två sista omgångarna och att 80 talar för oss. Så att det är väl bara vi som ska kunna ställa till det. Av alla lag i hela världen. Ja, det har varit, det är mycket ångest. Det, Johan. Detsamma, gubben. Tack. Ja, men jag vaknade ganska positiv, vilket är väldigt, väldigt ovanligt överlag. Så att jag tror typ att vi löser det, vilket skrämmer mig det ganska mycket. Jag är inte så van att tänka så. Men jag känner mig ganska lugn nu, konstigt nog. Men ja, vi får väl se när de blåser igång. När de blåser igång så är vi ju klar egentligen, så att man får väl se det så. Försöka se det så. Det har varit en vecka av ångest och elände, men ja, en kompis kom hit från Stockholm igår. Vi drack lite öl, försökte sova, sov en 3 timmar kanske. Vi ska tillbaka! Vi ska tillbaka! Vi har köpt en dyr flaska vin som står hemma, så att vi måste gå hem efter matchen och varva ner lite. Så vi kanske kan fatta någorlunda rationella beslut, men ja, vi får se, det kan bli kaos. Spelade i IFarna när jag var 5, så att det kom på köpet liksom. Det är väl mitt ok här i livet att hålla på den här klubben. Så att, ja, via typ mina föräldrar då, som satte mig i fotbollsskolan där. Och att det är stadens lag, jag tycker det är viktigt att hålla på så här, lokala gängen. Man lär ju känna folk som man absolut inte skulle lära känna annars. Det är en liksom, vad ska jag säga, det är en brokig skala människor från hela samhällsspektret. Allt ifrån folk som kanske inte har jobb överhuvudtaget till folk som har jobb som betyder mycket rent statusmässigt. Och folk som kanske har haft det tufft i skolan, folk som har hög social status och så vidare. Och när man är här så träffar man alla från alla liksom led. Det är väldigt, jag tycker det är väldigt fint att typ det enda stället som jag känner till där inte statusregler gäller på samma sätt. Alltså, klubbens vision är ju att vi ska ligga topp 3. Och det står ju i stadgarna, liksom, man har gått ut med något dokument om det. Samtidigt så har vi kanske en trupp som inte egentligen kanske ska vara redo för det. Vi är 18 personer och 11 av dem är från stan och många är väldigt unga. Så att någonstans har man fått pendla mellan rationellt tänkande att vi kanske inte borde vara i toppen. Och att klubben säger att vi ska vara det. Så att det blir lite så här, ja, irritation egentligen, och det beror på kommunikation kanske från klubbens sida. Men det har varit jobbigt, det har varit en berg- och dalbana.
Å andra sidan tror jag inte att vi har varit med om 10 raka utan förlust i hela mitt supporterliv. Så att det har varit fint också på något sätt. Om du ville prata hade du tagit det här, annars håller du käften.